I den här villan är det dags att måla om trappan. Den är tidigare lackad och ska nu få en täckande grå färg. För det här jobbet behöver du maskeringstejp och täckplast, spacklar, mikrofiberduk, torktrasor, skrapa, slipverktyg, slipkloss, minirollersätt och penslar. Börja med att täcka golv som inte ska målas. Tvätta noggrant alla ytor med målartvätt. Skrapa först bort ojämnheter och löst sittande färg. Sen slipar du för att få en yta som färgen fäster bättre på. Ett trevligt alternativ är att använda ett handslipstöd med utsug som kopplas till en dammsugare. Då slipper du slipdamm. Torka bort allt slipdamm med en mikrofiberduk. Sen får du på kvistlack på alla kvistar. Annars kommer det att blöda igenom efter en tid. Spackla i alla ojämnheter och spikhål. Låt torka och slipa. Spackel krymper när det torkar, så du behöver göra om hela proceduren en gång. Sista gången slipar du även kvistlacken. Ta bort allt damm och skydda väggen med maskeringstejp. Nu är det klart att måla, men innan dess är du väl förtjänt av en liten paus. Ett litet tips när man målar trappor som behöver användas under målningen är att måla vartannat steg. Markera de steg du inte ska måla. Börja med en liten pensel och måla längs kanterna. Sen tar du minirollen på de stora ytorna. Rollen lämnar en liten struktur i färgen, så efterstryk med pensel om du vill ha en slät yta. Måla hela sidorna och alla sättsteg. Du behöver bara spara själva steget att gå på. När färgen har torkat flyttar du kryssen och målar resten av trappan. Måla så många gånger som rekommenderas av färgtillverkaren.